Sam Winkler na XOE. Seperti itu. And then har er dem har sama boga sama server and har sama boga that will say ya x r health 1074 also meter devil medel punkt vinkel vilken vad har vi för bevis för det det är radvinkelsatsen. Som säger att medelpunktsvinkel är dubbelt så stor som randvinkeln så länge de har samma cirkelbåge. Så har vi 3, sen 37 grader. Och i nu då, så i har vi 2, som är likadant så har vi 2 i. Plus 74 är lika med 180 grader. Varför det? Vinkel är summan av en vinkelsumma av en triangel. Om man säger så. 2i, om vi subtraherar båda lederna 74. Där vi 2i. Den här blir 0. Där vi 6. 106 grader. Dividerar med 2, dividerar med 2. Så i måste vara 53 grader.